Ja, de politiska retorikerna, de fortsätter att dominera mediebilden helt och hållet här. Igår var det dessutom en massa rykten från DC om att man möjligtvis kanske var på väg. Och sen 2 sekunder senare kom nästa rykte som sa det, man har inte alls kommit någonstans. Sen gick politikerna ut och den ena sa en sak och den andra sa motsatsen. Den bilden verkar fortsätta att dominera här nere på börsgolvet också. Även om igår kom det naturligtvis lite makrosiffror som var bättre än förväntat. Och det gav något bättre humör här nere. Men jag vet inte om det är tillräckligt för att den ska klara av ett bakslag från DC. Så därför tror jag det är fortsatt rubrikerna från politikernas märkliga sammanställningar som kommer att dominera här. Dow Jones Index lyckades ju ta sig över 13 000 nivån, den här viktiga psykologiska stödnivån. Och det spelar naturligtvis en viss roll. Men fortfarande, det mest dominerande är politikerna från DC, det går inte att komma ifrån. Makrosiffrorna kan bli fortsatt bättre och det kan hålla humöret uppe lite grann. Men det är DC som gäller.